Radioteatern ger Eleganten från Vidarena av Uno Wickbom. I rollerna hör vi Eleganten från Vidarena, Folke Melvik. Mannen i torpet, Folke Melvik. Klocka som tickar, Folke Melvik. Alla övriga roller gissa tre gånger. Radioteatern ger Eleganten från Liderna i regi av Lars Molin. Det blåste ovanligt hårt på vidden. Vinden röt i knutarna. Nej, vinden ryter inte så, alltså den liksom susar och brusar mer. Jaha. Så ja, ja. Som sagt var, vinden röt. Nej, kött står det visst här, ja. Nej, inte sluta, nej, alltså gör som du gjorde innan. Nej, alltså gör som du gjorde innan. Brusa. Jaha. Så ja. Som sagt var, vinden sköt. Eleganten från vidderna kom ångande i blåsten. Plötsligt fick han se ett litet torp. Han knackade på. Eleganten från vidderna kom in i torp där en klocka tickade på väggen. Jag är eleganten från vidderna. Den gamle mannen i den knarrande gungstolen visade inga som helst tecken på att reagera. Jag är eleganten från vidderna. Det enda svar han fick var klockan som tickade. Jag är eleganten från vidderna. Ingen reaktion. Jag är eleganten från vidderna. Mannen gungade lugnt vidare. Jag är eleganten från vidderna. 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 Elefanten, sa mannen plötsligt. Va? Elefanten? Nej, eleganten. Eleganten med gröna och lilla gubbjävel. Eleganten! Elefanten? Nej, eleganten säger jag ju! Eleganten? Jag tycker ni är lagom elegant. Jag tycker ni ser ut som en spekulant. Jag tycker jag ni ser ut som en kombatant. Ja, men ni ser ut som en ockupant. Alltså, ja, ni ser ut som en kvalant. Och ni ser ut som en simulant. Va? Ja, ni ser fan ut som en lasant. Lasagne heter det väl? Ja, nej då, men ni ser ut som en jävla fjant. Jaha, i så fall ser ni ut som en gammal tant. Va? Kallar ni för gammal tant? Nej, nu jävlar! Kom här och kalla mig för gammal tant. I vredesmod lämnade eleganten från vidderna det lilla torpet och kom aldrig mer tillbaka. Radioteatern gav Eleganten från vidderna av Uno Wickbom.